Palfinger lastväxlarsystem. Globalt sett är Palfinger marknadens största tillverkare av hydrauliska lastbilskranar. Dessutom tillverkar det österrikiska företaget med sin fabrik i Caussade i Frankrike lastväxlare och liftdumprar för den globala marknaden. Produktportföljen innefattar enheter med från 3 upp till 30 tons nyttolast och omfattar lastväxlartyperna Telescopic, Power, Synchron, Giant, Scorpion och liftdumprar upp till 18 ton. Beroende på användningsområde och kundens önskemål går det att använda olika styrsystem. Dessa innefattar den konventionella hyttstyrningen, styrningen Easy Drive, styrningen Proactive Drive, förkortat PAD, radiostyrningen och det intuitiva styrsystemet PAD Touch med automatikläge och kamera. Dessa styrsystem möjliggör diverse speciallösningar som kommunala påbyggnader, lastbilskranar på lastväxlarflak eller utbytbara påbyggnader för räddningstjänster. Professionell hantering av enheten garanterar hög arbetsprestanda och säkerhet i vägtrafiken. Den föreskrivna instruktionen på fordonet och enheten är därför väsentlig för att behålla översikten och agera rätt även i stressiga situationer. Detta är också syftet med bruksanvisningen som alltid måste medföras i fordonet tillsammans med all annan lagstadgad dokumentation. Bruksanvisningen beskriver hur enheten används på rätt sätt och innehåller även viktiga säkerhetsanvisningar. Den innehåller även viktiga anvisningar för service och underhåll och informerar om enhetens funktion och design som operatören måste känna till exakt. Enheten och fordonet får inte användas förrän operatören vet hur enheten fungerar och förstår alla punkter i bruksanvisningen.